Ja, men då drar vi igång. Ny vecka, nytt avsnitt. Då kör vi. Halloj! Hej! Nu är jag tillbaka igen. Ja. Douglas. Torsten. Den här gången har vi lämnat 50-tal och 70-tal. Och nu är vi... Nu är vi på 1987. 1987. Och vad är det för bil? Det är en 900 Aero. Vad fin den var, du. Ja, det är trots allt en bruksbil för sommarbruk. Ytterligare en Saab. Ja. Och vad är det som är speciellt med den här bilen då? Fullutrustad Aero. 16 ventilers turbo. Tvådörrars också? Ja. Alla Aero är ju tvådörrars. Eller ja, tredörrars på Saab-språk. Ja. Ja. Ja, var har du hittat den här någonstans då? Den här skulle egentligen varit skrotad. Den var stulen och sönderslagen. Så jag lyckades rädda den ifrån att skrotas. För det hade stulit all inredning, slagit sönder alla rutor och stulit fälgar, däck, strålkastare, bakljus, blinkers. Så det var inte så mycket kvar av den. Nej, och varför tar du på dig ett sånt projekt? Men den var totalt rostfri. Jag hade inte gått mer än 6000 mil. Så jag tyckte det var synd att skrota den. De hade ju faktiskt lämnat kvar kjolpaketet också, så det satt ju. Men det var ju... De hade ju kastat sten på den, så det var ju lite bucklor lite här och var, så det var ju en renovering ändå. En lack och... Det var väl 1994 tror jag som jag köpte den. Och du har gjort ett jättebra jobb. För den ser väldigt, väldigt bra ut. Ja, det är ju hyfsat och har klarat sig bra tack vare att den... Jag har ju aldrig kört med den på vintern och det såg inte ut som när jag köpte den att den hade gått på vintern innan heller. Det är ju aldrig svetsat någon rost i den. Ja, ska vi ta och titta på insidan då? Ja, det är skinnklädsel. Den ska ju egentligen vara grå i den här, men den var ju som sagt var stulen. Och då fick jag tag i den här klädseln ifrån en 88 900 jubileum. Då var det den här oxblodsröda och där även då tog dörrsidor och mattor och instrumentpanel ifrån en skrotad eller krockad sådan. Den tog allt alltså? Ja, det gjorde jag. Var hittade du delarna då? Jag jobbade ju på en Saab-skrot i Värnamo. Ja. Så jag hade ju förmånen att kunna bevaka vad som kom in och få tag på grejer. Och här var det gemytligt. Ja, här trivs man. Ja. Det var ju jättefin klädsel du fick tag på. Ja, det var det faktiskt. Den är välbehållen. Ja. Så den är. Så både framsäten, baksäten och dörrsidor då? Dörrsidor och mattor och instrumentpanelen. Och instrumentpanelen, den är ju röd här också. Ja, ja. Ser den ut så här då på insidan den här? Med paneler och alltså mittkonsol? Och... Ja, det gör den. Det här har jag ju satt dit, det är ju inte standard. Vad är det för någonting? Ja, där är en yttertempmätare och sen har jag ett par extra ljus. Och sen har jag satt i, eftersom i en 87 var ju stolsvärmen automatisk. Men i en 88 så styrde man ju den manuellt med såna här knappar istället. Och då behöll jag ju det. Så då satte jag dem i mittkonsolen här. Ja, det måste vara skönt att kunna ställa det själv. Ja. Och AC också. Det är det och den funkar. Det är skönt. Den har man haft nytta av den här sommaren. Ja, och sen taklucka på de här. Ja. Är det alltid taklucka då på? Aeron hade nog... Ja, det är frågan. Jag tror nästan det var taklucka på alla Aero, tror jag nästan. Den här är det ju eltaklucka på. Eluppvärmda elspeglar och... Och ratten är det original? Eller är det... Nej, det är en Dino-ratt. Det är väl någon italiensk formgivare på den. Ja. Och vad har vi andra för reglage här då? Ja, takare, blinkers, farthållare, elspeglarna. Och här är det den här att just ställa höjden på ljuset. Ja. Lysen, parkeringsljus,
Fläkt, värme, ventilation. AC. Varningsblinkers, elruta. En gammal Sony stereo och så har en CD-växlare under passagerarsätet. Och är de här fempetare va? Ja, det är det. Ett av mina första minnen av Saab när jag växte upp, det är just varvräknaren. Ja. Att den har en sån färg från 6000 eller 5500 varv uppåt. Och så minns jag också att det var någon som hade turbo med så här laddtrycks... Där ja. Jajamän. Och den satt ibland här uppe va? Ja, det var på 99 turbo. Ja, då satt det ju en extra mätare där uppe. Och när man var yngre gick man och tittade hur långt hastighetsmätaren gick. Ja. Så 240 då var ju det här en häftig bil. Jajamän. Sen fanns det de andra som det bara stod 180 så gick ju inte den lika fort. Nej, det gjorde det ju inte. Nej, så det var ju på hastighetsmätaren man bedömde om bilen var cool eller inte. Ja, jajamän. Så var det. Och du fällbara stolar också eftersom du bara har 2 säten va? Ja. Ja. Även ta oss in här bak. Får du vara med i bild också, så? Ja. Det sitter väl rätt så bra här bak också. Ja. Mm. Stort armstöd. Ja. Visst. Och vi fäller upp om man vill åka fler. Ja, här sitter du bra. Ja. Fast det är väldigt sällan jag sitter här. Ja, nej, det ska vara... Det förstår jag. Ja. Ja, så har vi världens största vinge på bagageluckan också. Ja. Eller inte världens största. Ja, den men... finns i större modeller så det gör man. Ja, vi öppnar bagaget och tittar. Ja. Och på vanlig Saab-manér så finns det på något konstigt ställe eller är det... Nej, det... Kan du öppna utifrån? Det öppnar jag faktiskt utifrån på den här och det finns baklucka på den. Jaha du. Ja. Jag tänkte Saab brukar ju allting vara special. Men det är stor vinge ändå tycker jag på den här. Hur stor skillnad var det på en vanlig? Var det bara en gummiflärp då här? Ja, det var en gummiflärp som var så här lång ungefär. Ja, just det. Sådär. Och de här hittar man inte lätt idag kan jag tänka mig. Nej, de är nog svåra att få tag i. Nu är det nog lite grejer här bak. Bruksbil. Här är det stort. Här får plats massor med grejer. Har vi inte Saab också någon sån här grej som du kan sätta på någon sån här husvagnsdel? Jo, Toppola. Toppola ja. Ja. Ja, det var väl inte Saab som tillverkade dem utan det var väl, det heter nog Toppola. För den finns väl även till Ford Sierra i alla fall vet jag. Det finns nog till någon annan modell också tror jag. Men Saab gjorde väl i alla fall en husvagn en gång i tiden va? Ja, den gjordes på 60-talet. En Sabo-husvagn. Sabo. Ja. Den var ju gjord i glasfiber den också. Precis som Sonetten. Så har vi dubbla baklysen. Ja, det är det på alla 900 kombi-kupé från 80 års modell. Det var bara 79 som hade enkla lysen där bak. Och då var det väl även en kromsärg runt de lyserna här för mig där. Men de hade bara den delen du tog? Det hade ju bara den delen då på 79. Ja. Så den på luckan kom på 80 års modell. Men i övrigt, alltså den bilen kontra den här är väl egentligen samma, det är samma kaross? Ja, det är samma kaross. Det är samma kaross upp till 93 i stort sett. Så en dörr ifrån 93 passar ju på en 79 exempelvis. Ja. Och det går ju även sätta en baklucka med dubbla med de lyserna på en 79 om man vill. Och den passar ju även på 99 kombi-kupé. Annars brukar de ju rosta rätt bra de här Saabarna runt skärmkanten har jag för mig. Ja, skärmkanter och så länkarmsinfästningar fram vid främre nedre länkarmarna är ju vanligt. Dörrarna är också vanligt i inkanten, nerkanten att vi rostar upp. Ja, det är saltet som tar dem. Mm. Sådär. Men jag måste bara kolla, det här är ju en Saab. Nyckeln, tändningslåset, var sitter den? Den sitter ju mellan stolarna här. Här har vi nyckeln. Deras argument var nog mest att man skulle inte få några knäskador av ett tändningslås här vid. Ja, just det. Om man krockar. Ja, Sonetten har ju tändningslåset här. Och så Saab 9000. Mm. Alla andra har ju V4 med. Mm. Och tvåtakten har ju att i instrumentpanelen. Men annars är det många som har att här då mellan stolarna. Både 99, 900 och 90 och nya 900 och 93 och 95. Mm. Har ju det. Ja, jag säger det är inget fel med det. Nej. Jag tycker det är roligt att man väljer en annan väg. När man sätter sig i handen faller ju nästan. Man ska ändå lossa handbromsen och jag tycker det är väldigt naturligt att ha det här istället för att leta bakom ratten. Mm. Men det är tycker och smak. Ja. Sådär.
Ja, då öppnar vi huven då. Ja. Det är återigen Saab, att man Ja. fäller den Ja. framåt. Den ser väl ut mest som i en bruksbil. Mm. Ungefär, så det är inget upppolerat eller vältvättat. Men ja, den är helt standard. 4-cylindrig, 2 liter, turbo, 175 hästkrafter. Jo, det var ju en ganska häftig motor när den kom. Den kom ut 84 den här. Och då var ju 175 hästkrafter rätt så mycket. Vad sitter turbon på den här? Här nere, här har den. Där ja. Och hur ofta använder den här då? Den används ju som bruksbil på sommaren. Det blir inte så många mil för jag har ju fler bruksbilar också. Ska jag köra något som är, om det är väldigt skitigt eller så har jag ju sämre bilar att ta till. Sämre Saabar att ta till. Men med tanke på den här sommaren så måste du kunna åka allihopa hela tiden. Ja, jo. Ja, vad köper man delar till såna här då? Svårt att få tag i de specifika delarna. Som en fin skinnklädsel är ju svårt att hitta och likadant aerokjolarna är ju svårt att hitta. De här främre kjolarna här, de är väldigt svåra att få tag i. Bilskrotar i så fall och annonser. Och det finns väl en del firmor som har en del grejer, men just om man ska tag i en bra förarstol i skinn, det är ju jättesvårt att hitta. Det är ju att leta bland folk som känner Saab-nördar. Ja, vilken fantastisk bil. Och tack återigen för att vi kom och kolla. Ja. På återseende. Hoppas jag ser ute på någon träff. Tack. Ja visst. Det ska vara jättetrevligt. Någon gång åker jag på träffar ibland så. Ja. Ja. Ha det så bra så länge. Ja, detsamma. Ja, hej. Hej hej.